Ja, jag ser branden där uppe. Det där ser inte bra ut alls. Verkar som brandmännen är på väg in i byggnaden här. Men det är nog svårt att ta sig in när det har rasat så mycket som det har. Okej, så vi har fått uppgift om att det finns en person som har tagit sig upp på taket. Jäklar vad det ser ut. Där står det, är det två som står där? Det är tre människor för fan. Varmt tack tillbaka till nytt avsnitt av Svensk Polis i GTA. Och idag har vi en riktig specialare. Jag kan säga att det är så mycket sirener i mitt i stan idag, så jag hör dem hela vägen hit och vi är en bra bit bort. Det har skett en flygplansolycka rätt in i en skyskrapa. Och det är hur många skadade som helst. Det brinner uppe i taket på den här byggnaden. Och vi kommer åka dit som insatschef för polisen och hålla hela insatsen helt enkelt. Göra avspärrningar, kanske försöka rädda livet på människor. Vi kommer blåsa dit med sirener och blåljus på en gång, för det är pågående nu, det brinner. Folk har hoppat från byggnaden, det är riktigt hemskt det som sker. Så det blir en special idag, ni får gärna skriva vad ni tycker om specialarna. Det är mycket poliser och brandmän och ambulans på plats. Det här är en av de större incidenterna vi åker på under hela seriens gång. I alla fall säsongens. Vi tar oss upp till höger här. Det ska vara mycket folk på plats också som kollar och grejer. Jag tror vi vill backa bak avspärrningarna en bra bit. För det är... Nu ska vi se. Ja, jag ser branden där uppe. Det brinner på rätt bra där uppe. Jag tror jag ser delar av flygplanet också. Ja, här är det pådrag. Vi kan börja med att spärra av här. Oj, avspärrningen har gått så där för kollegorna. Istället den här. Vi måste jobba på avspärrningarna här för det är totalt kaos. Där ser vi flygplanet. Det är någon helikopter uppe i luften där med. Spärra av här, gubbar. Vi får jobba lite med kollegorna som är här nu. Så där vi flyttar en av bilarna. Vi får hoppas att de håller sig lugna i trafiken och har förståelse för det här. Han kan vi vinka förbi. Vart kom han ifrån? Han kom där bortifrån. Fan, det är så mycket poliser där. De har inte löst avspärrningarna. Det där ser inte bra ut alls. Jäklar, de har öppnat ambulansdörrarna. De är redo att bara skicka in folk nu. Det är säkert folk som får delar av byggnaden på sig också. Vi ska se. Där kommer det bilar igenom. Det vill vi inte ha. Här vill vi absolut inte ha bilar. Fick en kollega att spärra av där. Här behöver vi ställa henne. Egentligen längre ner här, för om det börjar rasa delar av byggnaden så kommer det åka ner här. Och vi får nästan sänka volymen, det är så mycket ljud. Jäklar vad brandmännen står där borta. Vi spärrar av längre ner här då. Hoppas att ingen kör förbi. För om det börjar rasa delar där nu så har vi problem. Så där, nu är det lite bättre avspärrat där. Fan, det flyger runt sådana zeppelinar och helikoptrar och grejer som ska fota och grejer nu. Massa medier. Den filen är helt okej. Vi pratar lite högre bara för att det är så mycket sirener. Där är det avspärrat, där är det avspärrat. Nu kan vi börja fokusera lite på vad som behöver göras. Nu när vi kan arbeta i fred här. Jag ska nog snacka med några här. Se vad det är som händer, vad de har för planer. FBI är ju här alltså. Ja, det, vi hoppas inte det här är något attentat. Vi hoppas att det är en olycka. Vi hoppas, jag vet inte vad som är. Ja, men det är värre att någon har gjort det här medvetet i och för sig. Vad är planen, gubbar? Fan, det kom en bil därifrån där jag spärrade av. Ja, de kör runt de två, det är ju ren idioti. Ja, vi har fått uppgift att få bort lite folk här. Få dem att backa ännu mer. Om det visar att det rasar grejer. Så de här kollegorna här får jobba på det. Ja, det fotar sig in i helsika här ju. Ja, ni får lösa det. Få bort alla de här och backa dem hela gatan ner. Så att vi får lite ordning här. Här står de här. Insatsstyrkan här. Varför står de här med sköldar och grejer? Ja, det kanske är något attentat då. De verkar ju vara redo som fan. Nu är det folk som har gått förbi avspelningen här, gubbar. Jag var nästan blockerad av den filen här också. Det är människor som går, vi får jaga bort dem. Kan ni få bort de här människorna här? Vi kan inte ha massa obehöriga som... Det är folk här inne. Här ligger det någon också. Är det någon hemlös som har lagt sig och sover här? Oj, de håller ju på att evakuera byggnaden.
Ja, det är mest brandmännen som får jobba med att gå in i byggnaden. Ja, jäklar, de försöker få ut folk. Verkar som brandmännen är på väg in i byggnaden här. Men det är nog svårt att ta sig in när det har rasat så mycket som det har. Det står ganska jävla i risk. Oh, där ligger det någon. Det är någon som har fått kasta sig ut då. Det här påminner ju en del av en incident som är väldigt hemsk. Jag ska inte nämna något om det, men jag tror ni vet vad jag tänker på. Oh, jag ska inte knuffa han. Håller avspärrningarna där? Nej, de gör så, de jävlarna. De tror att det är bara att glida förbi. Jag får kalla på någon via radion som får lösa det där. Nej, jag tror jag backar undan lite ifall det är så att det rasar ner grejer här. Det här är alla folk som får vård då. Han sitter och tar en fika där, den gubben. Ja, vi gäller samma här då, får bort lite folk som är där. Vill ni köra bort dem också då? Alla som är här. Backa dem en gata till. Så får vi jobba. Nej, det är folk som kör förbi här också. Vad känner du spontant är rätt för dig att göra när det ser ut så här? Folk vill hem från jobbet, vet du. Vi ska tillbaka till kontrollstället där och snacka lite med de som håller insatsen. Här står det en media, Janne. Hur fan kom han förbi alla avspärrningar? Vi får kalla på någon som skickar bort han. Okej, så vi har fått uppgift om att det finns en person som har tagit sig upp på taket och behöver aktiveras därifrån, för det är så mycket rök och personen kan inte andas. Så vi kommer kalla dit en polishelikopter som får göra vad de kan för att få bort den personen. Jag tror även ambulansen skickar dit en helikopter. Men det kommer nog bli svårt att ta sig dit nu. Ja, vi håller på att ringa till en, eller kallar in en helikopter här. Ni kommer få se när den helikoptern glider dit och försöker med ett räddningsuppdrag. Det kommer här alldeles strax. All right, nu är vi den polisen som ska, eller piloten, ja, både och, som ska åka på det här räddningsuppdraget. Och det kan ju vara självmordsförsök. Vi kommer behöva landa helikoptern på ett tak som brinner. Det kan hända att allting rasar ihop. Vi får se. Men någon måste göra det, så vi får dundra dit. Vi har inte ens någon kollega med oss, för fan. Nej, vi får hitta en co-pilot kanske. Ja, vi får se. Det finns ingen tid att vänta innan att han ska köra till jobbet och grejer. Vi flyger dit på en gång. Och det lär nog inte vara svårt att hitta byggnaden i fråga. Jag vet inte riktigt hur vi gör det här på bästa sätt. Det kan nog bli klurigt. Måste få in personen i helikoptern. Frågan är om vi flyger bredvid och personen får hoppa på. Eller om vi... Ah, helvete, här är det. Ja, det är nog lite helikopter i luften här. Här ser vi insatsen där nere också. Det ser inte bra ut. Det är mycket rök upp till mig. Jäklar vad det ser ut. Där står det. Är det två som står där? Nej, det är tre människor för fan. Hur ska vi få in alla dem? Ja, vi får försöka med någon landning här någon slag. Ja, vi gör ett försök. Tre personer har vi. Och de håller på att kväva så den röken som är där. Ska vi landa en bit ifrån kanske? Så att inte vi landar exakt där det är som ostabilast. Här kan vi typ inte ens landa, det är ju grejer i vägen. Okej, aj, aj, aj. Nu kör vi in i någonting med rotorbladet. Försöker med en landning här. Oh, du, vi har någon sekunder nu innan det börjar rasa här. Vi får se om vi kan få med de här. En är ju skadad sedan innan. Är det någon som är... Kan alla gå här? Så kanske vi kan få med dem direkt. Fan, jag ser vingen där till och med. Vi har fått dem att börja gå mot helikoptern i alla fall. Yes, vi har fått med oss folket. Och nu behöver vi flyga dem till närmsta sjukhus. För det är många som är skadade. Vi flyger på här på en gång. Nu ska vi se om vi kan hitta till närmsta sjukhus också. Det finns ett här. Nu kommer vi på att det finns. Det är att de har helikopterplatta med. Upp. Det är nog ambulanshelikopterns jobb egentligen. Men vi löste det. Det sjukhuset, här är det. Där är det. Där jag ser landningsplattan också. Bra. Jäklar vilket räddningsuppdrag det var där. Det ryker och det är... Det är så här då. Så har vi lite läkare och grejer som är på väg här och är redo att plocka upp dem när de kommer in. Men väldigt lyckat jobb på helikoptern måste jag säga.
Riktigt bra jobbat. Väldigt bra jobb av helikopterpiloten. Han löste det. Alla är tillbaka och oskadda. Mindre skador då. Men de är ju på sjukhus nu. Vi får se hur insatsen fortsätter. Det finns ju absolut folk som är fast där inne i byggnaden. Men det kommer nog bli att jobba på här hela kvällen skulle jag tro. Det börjar ljusna lite nu. Vart fullt ösa hela kvällen. Och vi har fortfarande inte lyckats få släckt elden, verkar det som. Men brandmännen jobbar på. Fan, det är häftigt att vara brandman i det här uppdraget. Jag vet inte hur man ska lösa det här på bästa sätt. Jag är glad att vi inte är dem riktigt. Nu vet jag inte hur de här bilarna har kommit hit igen. Men min buss är borta. Ja okej, okay. Ja, de har ju försvunnit lite grejer här. Vi har fått i uppgift att transportera den här till sjukhuset också. Det är en hel del patienter och skadade människor. Och de får vård i den här samt som vi kör, så vi får köra jäkligt lugnt. Ja, vi rullar på här. Och de fortsätter med det de kan göra där. Vi får ändå köra ganska prio, vi har inga blåljus på den här. Vi får köra prio ändå. Så gott det går. Ingen aning vad det här är för sorts bil, men det är något sjukhus on the run liksom. De har det de behöver där borta, får ju hålla i sig för fan. Vi skyndar på så gott vi kan med denna. Nu har vi ingen bil att ta oss tillbaka med. Jäklar vilken kris det är i stan just nu. Ändå fortsätter folk som vanligt. Med sina liv, men så är det väl. Man kan tänka sig om det skulle hända någon sån här grej i stan. Det är ju, alltså hela stället stannar upp. Det var ju lite sån stämning när, eller inte riktigt så, men när oceanen började brinna här i Göteborg. Det, alltså alla märkte jag det liksom. Jag jobbade den dagen och alla på jobbet pratade om det och... Ja, det alla pratade liksom om det. Eller påverkas av det lite grann i alla fall. Det här är inte sjukhuset, vi ska vidare. Jag tutar. Jäkla buss vi kör. Inte där heller. Svårt att hitta till det här jäkla sjukhuset. Här har vi. De har att göra nu kan jag säga. Det är mycket människor som ska in. Vi kommer till och med in under här perfekt ju. Så lastar vi av här. Den är avlämnad. Kollegorna har lämnat av en bil här som vi kan ta tillbaka till platsen. Så kan vi fortsätta med jobbet. Kanske inte behöver köra prio. Jo, vi gör det. Om det är någon dag vi försöker flyga, då är det denna. Nästan som att man får gasmask man ska upp där. Alltså att flyga med helikoptern där. Tänkte inte ens jag på till vår pilot. Du, en sak jag glömde tänka på helt. Det är klart vi ska hjälma dem vi står här under. Det kan ju rasa hur mycket grejer som helst. Men jäklar, de fortsätter. Eller fan, det brinner fortfarande där. Så gör vi. Vi larmar ut det till alla kollegor. På med hjälmar. Det går inte att springa runt så här. Jag vet inte vad som är bäst, om det är kravallhjälm som gäller eller den. Ja, men den här är nog, den borde vara bättre. Ja, hon har ju tänkt rätt. Ifall det börjar rasa ner grejer så är vi redo på det, det borde jag tänkt på tidigare. Men yes, det kommer bli allt för dagens avsnitt. Det var det vi kunde göra på platsen. Vill ni se mer sådana här scenarion, stora events, och vi kanske ska sticka ifrån de här sirenerna. Men ja, liknande incidenter, stora händelser där det är mycket involverat, kanske lite brandmän och sånt också, så får ni gärna skriva vad ni vill se för typer av grejer. Jag har lovat fotbollshuliganer och hela den biten. Det kommer komma. Ni får bara se till att inte missa det när det väl kommer. Men yes, jag hoppas att ni gillade videon. Glöm inte att lämna likes och en kommentar. Så hörs vi nästa avsnitt. Så hejdå.